Nu är det hög tid att sätta igång. Och först ut är inte mindre än Rickard Landberg, professor vid Chalmers tekniska högskola. Varsågod, Rickard. Tack så hemskt mycket. Jätteroligt att få vara här idag och prata om ett av mina absoluta favoritämnen inom forskningen. Och det handlar om fullkorn och hälsoeffekter utav fullkorn. Och jag har satt titeln på mitt föredrag idag, Fullkorn och hälsa, något nytt under solen. Och det är för att verkligen belysa att det här är ett forskningsområde som har pågått under ganska lång tid. Men det händer fortfarande otroligt mycket i det här området. Och jag hoppas att jag kan förmedla en bild av en del av den nya forskning som sker i det här området och ge exempel på det. Ni är jättevälkomna att ställa frågor, självklart. Det är jätteroligt om man kan ha en dialog. Så skicka gärna i Q&A så ska jag svara på dem sen. Om man kopplar till den här titeln då, något nytt under solen. Ja, absolut. Det finns väldigt mycket nytt under solen när det gäller fullkorn. Alltså inte minst så finns det en hel del rad nya studier som har kommit. Och det egentligen kommer studier hela tiden på det här området. Och jag skulle vilja säga att ett av de centrala grejerna också, det är inte bara att det kommer nya studier som visar på samband mellan fullkorn och hälsoeffekter. Det är också studier som gör att vi bättre kan förstå vad är det som styr hälsoeffekterna utav fullkorn och mera mekanistiskt begripa hur det här hänger ihop. Och sen så tycker jag också att det sker väldigt mycket forskning och studier som tar upp nya sätt och nya tekniker för att utvärdera hälsa och också hälsa och hållbarhet, kombination mellan hälsa och hållbarhet. För det är också en ny dimension som jag tycker är viktig att ta upp kopplat till fullkorn och hälsoeffekter, hållbarhetsaspekter. Och anledningen att vi gör den här typen av forskning och nedslag, det är naturligtvis att vi är väldigt intresserade av att försöka hitta nya sätt eller nygamla sätt att försöka bekämpa icke-kommunicerbara sjukdomar. De icke-kommunicerbara sjukdomarna som hjärt-kärlsjukdom, cancersjukdomar, respiratoriska sjukdomar och diabetes, de står ju för närmare 70% av dödligheten totalt i världen. Så det är ju en väldigt, väldigt stor del utav de dödsoffer vi har som skördas i världen utav de här sjukdomarna. Det som är bra med de här sjukdomarna är ju egentligen att de är ju faktiskt möjliga att förebygga. Och inte minst då med hjälp av kost och livsstil. En drivande faktor bakom flera av dem är ju fetmautvecklingen, att vi har en epidemi kring fetma i världen och att det ökar hela tiden. Man pratar om huruvida det ökar om barn och det råder väl delade meningar om det på olika håll i världen, hur den situationen ser ut. Men det är ett jätteproblem som matar in och föder utvecklingen också av de andra sjukdomarna och driver på utvecklingen av de andra sjukdomarna. Det som jag nämnde är ju att kosten, och det vet ju ni som dietister, att kosten har ju en otrolig central roll när det gäller att både förebygga sjukdomar men också som en del av att faktiskt behandla sjukdomstillstånd. Och här kan vi se då att 14 kostfaktorer står tillsammans för ett av de absolut viktigaste modifierbara riskerna för sjukdomar som cancer, hjärt-kärlsjukdom och typ 2-diabetes framförallt då. Och fullkorn, det intressanta här är då att den här rankingen kommer lite olika, man tittar olika tider bakåt, men fullkorn kommer ju absolut i topp på den här rankingen som är en av de absolut viktigaste kostfaktorerna när det handlar om att förebygga kardiometabola sjukdomar, typ 2-diabetes, hjärt-kärlsjukdom och också till viss del vissa cancerformer. Så att det är en otroligt viktig kostfaktor som inte har haft så mycket fokus tidigare kanske i den allmänna debatten, men som tack och lov nu diskuteras väldigt mycket mer och vi kommer höra olika initiativ kring det så småningom här idag, vilket jag tycker är otroligt glädjande. Jag tycker också att det är kul att tänka på att fullkorn är ju faktiskt en kostfaktor som är ganska icke-kontroversiell. Alltså pratar man om fett och fettkvalitet och dess roll i kosten så finns det ju väldigt, väldigt mycket polariserade diskussioner kring det. Men alltså när det gäller fullkorn och kostfiber från spannmål så är det en ganska entydig bild egentligen som man ser och som gör att många kan sluta upp kring det. Och det gör ju att det går ju lättare kanske att forma strategier för hur vi ska kunna öka intaget också när det inte finns de här motsättningarna på samma sätt som det gör kring många andra kostfaktorer. Det vi kan vara överens om är ju att alla äter för lite fortfarande i matvaneundersökningar som har gjorts och som görs så visar det ju sig att vi äter för lite fullkorn, 9 av 10 eller
så runt där kring äter för lite fullkorn. Och vi har ju kostråd idag som säger att vi ska äta ungefär 70 gram fullkorn per dag, eller 90 gram då om du är en man, som en del av den vanliga kosten. Och kostråden lägger ju tonvikten på att byta ut, så att när du äter spannmålsprodukter så ska du äta fullkornsprodukter istället för vita produkter, vilket jag också tror är ett väldigt bra drag som också speglar resultaten i studierna. För att ofta är det så när man gör studier att man kanske jämför i epidemiologi högt och lågt intag, men när man gör intervention så använder man ofta vitt mjöl kanske som kontroll, och då är det till och med så ibland att det vita mjölet kan ge negativa effekter, fullkorn kan ge positiva, och nettoeffekten kan bli, om inte en dubbel effekt, så åtminstone lite mer än bara den positiva effekten av fullkorn. Så vad är fullkorn då för någonting, först och främst? Ja, om man bara tittar enkelt sett så kan man se att spannmålskärnan, det här är ett exempel på en vetekärna, den har flera olika delar, men man kan dela in dem i tre huvuddelar. Det är kliet, som ju är en teknologisk bestämning på en fraktion som man får när man gör vitt mjöl. Det är flera olika botaniska lager. Det är aleronlagret, det är perikarpen eller fruktskalet, och fröskalet testa. Och på spannmålskärnan så är fruktskalet och fröskalet sammanvuxet, och därför kallas kärnan för en karyops, vilket är lite unikt. Men spannmålet är ju egentligen en frukt eller en nöt, som är en torr frukt. Vi har mjölkroppen som är den stora delen, och det är ju egentligen där då som stärkelsen sitter, och framförallt stärkelse och protein. Och det är det som blir det vita mjölet. Och sen så har vi grodden. Och det som alla är överens om egentligen som definierar fullkorn, det är att alla delar av spannmålet ska vara med när vi har en fullkornsprodukt. Oavsett om det är en mald produkt eller bara en knäckt produkt eller en hela kärnor, så ska alla delar av det vita mjölet, kliet och grodden vara med i samma proportion som de existerar naturligt i spannmålskärnan. Ofta tar man bort de här delarna och sen får man ihop dem igen i processerna. När vi pratar om spannmål så är det ju också de verkliga spannmålen som vi pratar om. Ibland pratar man om pseudospannmål också. Då är det andra grödor som har liknande nutritionella egenskaper som spannmål. Amarant till exempel, eller quinoa. Men de är inte botaniskt sett spannmål. Så att där kan man också göra distinktionen. När det gäller att definiera vad en fullkornsprodukt då, så blir det mycket svårare. För där finns det mindre konsensus egentligen vad som exakt ska definiera en fullkornsprodukt. Vissa anser att det ska finnas ett miniminivå utav fullkorn i en fullkornsprodukt för att få kallas fullkorn. Medan andra tycker, kanske vi då som är forskare, också tycker att det viktiga är att man vet hur mycket fullkorn det finns i en produkt som man kan titta på i efterhand och beräkna intaget totalt över dagen och se vad det får för hälsoeffekter till exempel. Men där finns det inte några tydliga universella definitioner som gäller världen över. I Sverige har vi nyckelhålet till exempel som definierar en mängd fullkorn som måste finnas i produkten för att den ska få ha nyckelhålsmärkningen. Men det är ju inte en definition specifikt på vad en fullkornsprodukt är. Så där är det lite svajare. Jag tycker att det är väldigt viktigt att man pratar om kolhydratkvalitet i kosten. På samma sätt som vi har pratat om fettkvalitet under en lång tid, så tycker jag att det alldeles för lite fokus på kolhydratkvalitet och väldigt mycket fokus på mängd kolhydrater, oavsett vad det är för typ av kolhydrater. Och jag tycker att fullkorn utgör en central del i hur man definierar de här olika dimensionerna utav kolhydratkvalitet. Och de andra dimensionerna som man brukar ta upp då, det är kostfibermängden och glykemiskt index och sen kanske också socker. Så att tillsammans så definierar de här ganska bra, de här olika dimensionerna, vad är kolhydratkvalitet för någonting. Och fullkorn är kanske den mest övergripande, eftersom kostfibrer till exempel är ju en del i fullkornsbegreppet, eller en del i fullkorn är en källa till kostfibrer. Vi har glykemiskt index som naturligtvis fullkornsprodukter påverkar glykemiskt index. Nu ska man tänka att det är ju inte bara om det är fullkorn eller inte, utan kanske mera framförallt hur det här fullkornet är berett. Så att ett fullkornsmjöl som är väldigt fint malet kanske till och med har sämre glykemiskt index än ett väldigt grovt malet vitt mjöl. Så att man får inte blanda ihop och tro att bara för att det är fullkorn så är det lågt GI, utan det handlar väldigt mycket om hur det här är preppat också. Men fullkorn ger en bra övergripande bild utav kolhydratkvalitet.
i de flesta fall. Och särskilt i populationer där fullkorn står för en stor del av kostfibrerna, alltså en huvudkälla till kostfibrer. I Sverige så står ju spannmål ungefär för 60% av det kostfiber som vi äter. Och en viktig källa till det är ju fullkorn då. Vad vet vi då om hälsoeffekter kopplade till kolhydratkvalitet och till fullkorn framförallt? Det har gjort många olika observationsstudier över åren. Och jag tycker att det här kanske är en av de bättre och en av de största som kom för några år sedan. Där kommer studier efter det här också, men de ändrar inte på bilden i huvudsak. Och här gjordes en ordentlig genomgång för att titta på de här olika dimensionerna av kolhydratkvalitet och hur de förhåller sig till risken av att drabbas av olika sjukdomar och för tidig död. Och om man summerar det här så skulle man kunna säga att ungefär mellan 13-30% lägre risk för insjuknande i de här olika icke-kommunicerbara sjukdomarna som jag listar här och för tidig död har man om man äter mycket fullkorn jämfört med lite. Och mycket är ju då ofta fjärde kvartilen mot den lägsta intagskvartilen när man jämför i den här typen av studier. Det man kan se också det är ju att det är ju ett i vissa fall ett ganska linjärt samband. När man tittar på risken att få kolorektalcancer till exempel så är det ganska linjärt samband. Medan det för typ 2-diabetes så planar den här kurvan ut efter några portioner. Och det betyder kanske att man har störst effekt av att höja intaget bland de som äter väldigt lite. Och det här vet vi egentligen ganska lite om exakt hur de här dos-respons-sambanden ser ut. För det här är ju en sammanslagning av olika studier. Och där tror jag att det finns mer att göra i forskningen om man vill gå in och titta på det mer specifikt. För att kunna bli lite mer precis i vilken typ av råd man ger till individer. Och inte bara säger ät mera liksom. Vi har utvecklat och vi tror att det är väldigt viktigt att använda objektiva verktyg för att mäta kostintag. När det gäller observationsstudier så känner ni till väldigt väl att det är svårt att mäta med livsmedelsfrekvensformulär eller 24 timmars rekoler och så vad människor har ätit och få en verklig bild av det. Och därför så tror vi att det är väldigt viktigt att ha komplementära verktyg för att mäta kostintag. Och då har vi jobbat väldigt mycket med utveckling av biomarkörer för att mäta intag av kost och särskilt då för att mäta intag av fullkorn. Och vi har utvecklat biomarkörer då som hjälper oss att kunna estimera hur mycket råg och vete som är två viktiga spannmålslag och källor för fullkorn i den nordiska kosten. Tyvärr har vi ingen biomarkör än så länge för havre, det är någonting som vi jobbar med. Och vi gjorde en genomgång av litteraturen på det här för ett par år sedan och såg då ganska väl att de biomarkörer vi har för fullkornsintag av vete och råg, det är en av de biomarkörsgrupper som är mest etablerat och också som används en hel del i olika epidemiologiska studier. Och det är en grupp som heter alkylresorsinoler, som är en grupp molekyler som ser ut så här. Det är lite grann i analogi med fettsyror, det är en homolog serie. Och de sitter, det här är en spannmålskärna i tvärsnitt, och här är de här alkylresorsinolerna infärgade. De sitter ett väldigt specifikt lager mellan fröskalet och fruktskalet. Så att de kommer bara finnas i kli och i fullkorn då, där kliet är en del. Nu är det ju så, vi äter ju inte så där väldigt mycket olika kliprodukter. Så att de kommer ändå spegla fullkornsintaget väl. Och det är en stark korrelation mellan beräknat fullkornsintag och vad vi har i blodet utav de här alkylresorsinolerna. Och en annan sån sak som vi kan spegla med att mäta alkylresorsinoler i blod är inte bara den relativa mängden av fullkorn som man äter av råg och vete, utan det är också kvaliteten. Så vi kan genom att räkna en kvot på två av de här homologerna så kan vi få ett mått på hur mycket råg i förhållande till vete man har ätit. Så att den här kvoten är alltid 1 i råg och den är alltid 0,1 i vete. Och den speglar till viss del i blodet också. Så att ju närmare 1 man kommer desto mer råg har man ätit i relation till vete och tvärtom. Och det tror vi är väldigt intressant för råg och vete innehåller olika bioaktiva ämnen. De innehåller olika mängd och kvalitet av kostfibrer. Så vi tror att de har delvis olika effekter när det gäller sjukdomsprevention. Och här ger oss ett möjlighet att faktiskt studera de skillnaderna med högre precision kanske än vad man normalt sett skulle kunna komma åt med frågor i ett livsmedelsfrekvensformulär. För där är det ändå svårt att få en hög precision i att särskilja spannmål av olika slag, tyvärr. Även om det har gjort studier som visar på vissa skillnader så tror vi att den här biomarkören är ett bättre mått på det. Och då gjorde vi först en screening i EPIC-studien
där vi tittade i blodet på folk från Europa. Och där såg vi väldigt tydligt att i de länder där man äter mycket råga, där är den här kvoten högre. Och i länder då, som Storbritannien till exempel, där man inte äter mycket råg, där är den här kvoten lägre. Så att det verkar som att det ger ändå en kvalitativ bild av en kvalitativ bild av råg versus fullkornsveteintaget i de här olika länderna. Och det här har vi använt sedan i olika studier. Vi hade för några år sedan ett projekt, ett nordiskt projekt som vi kallar för Helga, där vi byggde upp en databas där vi satte ihop tre stycken prospektiva kohortstudier i en stor gemensam databas som kallas för Helga-kohorten med 120 000 personer. Och mycket av de studier som har gjorts de senaste 10 åren kring fullkorn och hälsa, där vi har tittat på olika effekter av olika spannmål, är faktiskt från den här Helga-kohorten, där vi ändå har använt livsmedelsfrekvensformulär, men också de här biomarkörerna då i olika substudier. Och en sån substudie som vi gjorde, det var att vi tittade på, som en del av World Cancer Research Fund gjorde ett uppdateringsprojekt när det gällde kolorektalcancer, för att titta på evidensen för kostfibrer och fullkorn. Och det här kom precis samtidigt, vi gjorde den här studien precis i det, när det arbetet pågick. Förhoppningen var då att kunna bidra med oberoende information som man skulle kunna använda i det arbetet. Och det vi gjorde då, vi gjorde en nästad fallkontrollstudie i EPIC, där vi tittade på personer som hade utvecklat kolorektalcancer under uppföljningstid och matchade kontroller. Och så analyserade vi då halten av de här alkylresorsionerna i blodet, och så såg vi då att det var en minskad risk för att få kolorektalcancer i de skandinaviska länderna, där vi har en stor variation och ett högt intag. Och att det var framförallt distal koloncancer då. Och det är ju där vi också tror att kostfibrerna från spannmål har störst effekt i distala kolon. Så det var ett exempel på en studie där vi faktiskt använde de här markörerna för att bättre förstå sambandet och också kunna specifikt studera också relativa. Och här såg vi ingen skillnad på den här rågmarkören och vetemarkören, ska jag säga. Men det har gjorts andra studier där vi ser skillnader. Och det här har också följts i andra populationer. Så det är andra forskare som både i Kina och i USA har tittat på samband då med andra utfall. Så typ 2-diabetes och stroke faktiskt också. Och sen har vi själva gjort en studie också på typ 2-diabetes. Och där såg vi ingen skillnad för det totala fullkornsintaget för diabetesrisk. Men däremot så såg vi väldigt starkt inverst samband med den här C17-C21 som markerar hur mycket råg över hur mycket vete man äter i relation till diabetesrisk. Så vi såg att ju mera råg man hade, desto lägre diabetesrisk hade man då. Så ju högre rågmängd, desto lägre diabetesrisk hade man i den här studien. I nordisk population då. Så vi tror att vi kan använda biomarkörer som ett mått på att komplementera epidemiologisk forskning. Och det här pågår hela tiden. Vi gör ju mycket olika analyser till olika forskargrupper för att undersöka samband mellan fullkorn och hälsoutfall. Den stora frågan är ju också då, vad är det som gör att fullkorn är nyttigt? Fullkorn innehåller ju väldigt många olika komponenter. Det är ju framförallt en väldigt rik källa, som jag nämnde tidigare, till kostfibrer. Men det finns ju också en hel del olika mineraler och spårämnen. Och också vitaminer, och inte minst B-vitaminer i fullkorn. Och de sitter ju framförallt i grodden eller i de yttre delarna. Så att det är ju viktigt att man behåller de här delarna för att få i sig alla de här komponenterna som vi tror är viktiga för hälsan. Och det pågår också massor med studier mekanistiskt och bättre försöka förstå. Genom att kunna analysera mycket av de här olika molekylerna och deras metaboliter i blodprover till exempel. Och relatera till hälsoutfall som man sen kan mäta. Men vi tror ju då att kostfiber ändå är en central viktig komponent för hälsoeffekterna som vi ser utav fullkorn. Och de kan man ju dela in i olika grupperingar. Det här är ju en grov gruppering som ni som dietister känner till väldigt väl. Och det finns många andra sätt man kan dela in dem på. Det man bör ha med sig, det är ju kanske att kostfiber är inte bara kostfiber. Kostfiber är ju en rad olika makromolekyler som har väldigt olika fysiokemiska egenskaper. Och det gör ju att man kanske behöver titta mer i detalj på vilken typ av kostfibrer och vilken typ av fullkorn som man intervenerar med till exempel. Om man ska försöka förstå effekterna. Det räcker kanske inte bara att prata om kostfibrer, för att de är så olika i struktur och egenskaper. Och kommer därmed ha olika fysiologiska effekter. Om man tittar på epidemiologiskt då, hur såg det ut då i den här
studien som jag visade just resultat för fullkorn. Ja, man ser ganska speglande effekter på kostfibrer. För som sagt, fullkorn är ju en viktig källa till kostfibrerna. Och det är en väldigt stark korrelation mellan kostfiberintaget och fullkornsintaget. Så att man ser en liknande bild som vi såg på fullkornsintaget, fast inte riktigt lika stark kan man säga. När det gäller glykemiskt index då, så är den effekten ännu mer tydlig. Att här ser man mycket, mycket svagare samband mellan lågt GI och risk för sjukdom. Och det var egentligen bara minskad risk för diabetes som föll ut signifikant i just den här studien. Och det kanske inte är så konstigt om man tittar in på vad det är som styr blodglukoskoncentrationen efter en måltid. Det kanske är så att ett GI för en produkt, det säger en del, men det är väldigt många andra faktorer som också påverkar postprandiell respons på individer, som är det som kanske har betydelse för långtidsrisk för sjukdom i det långa loppet. Och den här studien, där tittar man på olika varianskomponenter. Det här var en prediktstudien som kom för ett par år sedan, eller ett år sedan lite drygt, där man tittade och försökte dela upp vad är det som förklarar mellanperson variation i responser efter en måltid. Och det här var på över 1000 personer. Och då kunde man se att okej, måltidskomposition är jätteviktig, det vet vi och det speglar GI. Men det är massor med andra faktorer som också spelar en roll varför individer svarar på ett eller annat sätt när man äter samma sak. Och i den här studien så var det upp till 70% variation i glukosresponsen efter samma typ av standardiserad måltid. Och det är ju ganska anmärkningsvärt och det säger ju en del att det väldigt mycket faktorer som man behöver ta hänsyn till och man kanske behöver individualisera det här för att fullt ut förstå hur individers glukossvar efter en måltid påverkas av olika faktorer. Så att det här gör att den här kanske ökar förståelsen varför det inte är så starka samband när man bara tittar på standardiserad mått som GI som är kopplat till produktens egenskaper bara. Och hur ser det ut då? Så att bilden är ganska konsekvent. Om vi tittar på observationsstudier så visar observationsstudierna på en skyddseffekt. Och det är egentligen inga studier som visar på en negativ effekt av fullkorn. Det börjar komma studier som tittar på vitt vete, alltså vitt mjöl och dess effekter på hälsa. Och den typen av studier har inte funnits riktigt tidigare, men de börjar komma och de visar väl en tendens åt att det har en negativ effekt på risk för typ 2-diabetes till exempel och metabola syndromet. Så där finns det en utveckling fortfarande som inte riktigt har gått i mål skulle jag säga. Det finns mera studier att göra på det området för att se vad är effekterna av det då. Men om man tittar i interventionsstudier då, så är det väldigt mycket mer blandad bild som man ser. Man ser en tendens till och också i vissa fall en signifikant skyddseffekt på riskfaktorer för kardiometabola sjukdomar. Om man tittar brett och bara tittar på konceptet fullkorn. Men det är en jättestor heterogenitet och det är en stor variation mellan studier hur man uppmäter det här. Och det finns ju många olika anledningar till det. Och det kanske är så att vi kanske behöver prata om annat än bara fullkorn när vi gör intervention. Då tror jag i varje fall att vi behöver prata mycket mer specifikt. Vad är det vi undersöker för någonting? För de har olika effekter. Och ett jätteproblem med intervention först och främst är ju att människor följer ofta inte interventioner som man säger. Så det är ju väldigt svårt att uttala sig då om sluteffekterna. Men det är också naturligtvis olika grupper av människor som undersöks. Men framförallt så är det ofta olika typer av spannmål, olika typer av livsmedel, olika processer. Och det här kommer att ha jättestor betydelse för de metabola effekterna som man kan uppmäta utav den här interventionen. Och det är någonting som jag tycker man har tittat över alldeles för mycket i den här typen av studier. Man har förenklat för mycket och inte tagit med det i beräkningen när man försöker förstå resultaten. Och det tycker jag är en misskommunikation mellan nutritionister och livsmedelsvetare, att man har inte fått med båda de här aspekterna riktigt när man gör den typen av studier. Och sen har vi det faktum att individer svarar väldigt olika på samma kost, och det illustrerar jag just med postprandiella glukossvar, att det är väldigt stor variation och det är olika faktorer hos olika individer som har olika relativ betydelse. Jag tänkte ge ett exempel på det här med compliance och följsamhet och att vi kanske inte alltid mäter det vi tror att vi mäter kopplat till fullkorn. Och det här var en studie som vi skulle göra i Kina
Och vi ville göra en studie där vi ville undersöka bland annat metabola effekter av råg i en population som aldrig äter råg normalt sett. Så vi ville göra den här studien i Kina av olika anledningar. Och då ville vi se om man matar kinesiska personer i Kina under en 12-veckors period med högfiberrågprodukter, och så jämför vi det mot isokaloriskt mot en vete, vitt vete. Vad får vi för metabola effekter när vi gör det, och vad får vi för påverkan av mikrobiomet när vi gör det, och kan det ha någon inverkan mikrobiomet på de effekter vi ser? Så då gjorde vi den här interventionen. Vi screenade ihop 569 personer först och främst, för de skulle också ha Helicobacter pylori för en annan frågeställning som vi gjorde i samma studie. Men sen så körde vi igång studien, och då skulle vi ge dem puffade rågkliberikade produkter och knäckebröd. Det trodde de var kakor, och de blev lite besvikna när de smakade dessa knäckebröd, och det kanske inte var riktigt definitionen av vad kaka, hur det ska smaka. Men de tyckte ändå att de var goda, sa de i varje fall. Och sen så var den andra gruppen då som skulle äta motsvarande fast vita veteprodukter. Och sen samlade vi prover vid baslinjen, vi samlade prover vid 6 veckor och vid 12 veckor. Och jag hade äran att få vara där när man startade studien. Det var väldigt fascinerande att se vilken enorm kapacitet de hade där på Fudan universitet i Shanghai att göra en sån här studie. De tog in alla 200 närmare försökspersoner på 2 dagar. Någonting som tar liksom ett år för oss att göra här i Sverige. Men, och det vi såg först och främst då, det var att vi såg väldigt tydliga effekter på LDL-kolesterol, för att råg innehåller också viskositetsbildande fibrer som kan sänka kolesterol på motsvarande sätt som beta-glykanen, bara det att man behöver lite mera sådana fibrer för att få samma effekt av råg. Vi såg väldigt tydlig effekt efter 12 veckor, och sen såg vi när vi slutade interventionen och mätte igen, så såg vi att effekten försvann. Men det vi också såg, det var att när vi analyserade alkylresorsinoler då som en biomarkör för hur mycket de följer och vill använda det som en följsamhetsmått, då kan ni se i den här vänstra figuren här, det är de som äter fermenterade rågkliet som innehåller mycket alkylresorsinoler, och vi ser att visst, det går upp vid 6 veckor, men det är väldigt många som går ner efter mellan 6 och 12 veckor, och det betyder ju att de har de slutat äta det här, för att det är ju inte troligt att de förändrar sin metabolism under den här tiden. Och sen ser vi också en oroväckande mängd raka linjer här nere. Och det är ju personer som inte alls äter förmodligen det här som de säger att de äter. Och det här såg vi väldigt tydligt när vi sen städade resultaten. Att om man gör så här, att man tar hänsyn till och tar bort de individer som inte är compliant utifrån biomarkören. Ja, då brukar vi stärka resultaten i de fynd som vi har fått. Och det har vi sett i den här studien och det har vi sett i andra studier. Och det visar ju liksom på att det är ganska viktigt att kunna ha komplementära mått för att kunna mäta vad folk faktiskt äter i interventionsstudier. Och för fullkorn så har vi ju faktiskt den möjligheten då med de här alkylresorsinolerna. Ett annat exempel då på vad som kunde förklara varför det är stora skillnader i resultat från interventionsstudier, det är ju det faktum som illustreras i den här figuren. Här är bara ett exempel på kostfiber, total kostfibermängd som varierar mellan olika spannmål, men också kvaliteten på kostfibrerna. Och då vet vi att beta-glukan till exempel kan sänka kolesterol om man äter tillräckligt mycket. Och det är ju jättestor skillnad på beta-glukan i havre och i vete till exempel. Där det knappt är några alls och där de inte har alls den förmågan som de har i havre. Så det är kanske inte meningsfullt att prata om kolesterolsänkande effekt av vete överhuvudtaget. Och det är det ju ofta inte. Tyvärr så är det ju ändå det ibland som rapporteras. Och ofta kanske man ser en effekt. Men då är det för att man i den interventionen också har ätit havre. Så det är egentligen havreeffekten som slår igenom. Och där tycker jag att det kan vara ganska missvisande när man pratar om liksom generell kolesterolsänkande effekt till exempel av fullkorn, när det är så tydligt att den har med havreintaget att göra och inte med fullkorn generellt. Så här behöver vi vara lite mer specifika, tror jag. En annan sån här sak som man kan tänka på, det är effekten av processning. Det här var den landmark-studie som gjordes för att faktiskt försöka föra i bevis att kolesterolsänkning av beta-glukan kommer från viskositeten som skapas av en hög molekylvikt av beta-glukanerna. Och den här studien gjordes för några år sedan, 2010. Och där visar man väldigt tydligt att det var ett starkt samband med kolesterolsänkning och molekylvikt. Och molekylvikt på beta-glukanerna är jättestarkt korrelerat till viskositeten. Så att en hög molekylvikt ger viskositet som ger en sänkning av kolesterolet. Men då är det så att om man processar, om man till exempel blandar in fullkornshavre med beta-glukan i bröd och bakar bröd, ja, då kommer enzymerna i mjölet att bryta ner
molekylvikten och man får inte den här effekten. Så att här är ett exempel då på att processningen utav produkten har jättestor betydelse för den effekt man kommer se. Och det här är någonting som man överhuvudtaget inte diskuterar så ofta, utan man pratar bara om innehåll utav kostfibrer eller beta-glukan när man pratar om hälsoeffekt. Så där har vi någonting ytterligare för att försöka bättre förstå varför vi har effekt och varför vi inte har effekt i intervention. Ett annat exempel det är viktminskning, och där var vi inne på, jag sa ju det i början, att vi har ett jätteproblem med övervikt, och vi ser också konsekvent i observationsstudier att fullkorn är förknippad med minskad överviktsproblematik eller minskad kroppsvikt över tid. Problemet är här igen att interventionsstudierna inte riktigt visar det. Men här har vi också ett problem med hur de är designade. För att många av de interventionsstudier som är medtagna i de här metaanalyserna till exempel, de är gjorda utifrån att man ska ha isokalorisk situation, så att man ska motverka en viktminskning i interventionen. Så det är helt koko egentligen att ta med den typen av studier i en metaanalys som ska visa effekten på viktminskning, när det är faktiskt viktminskning man i studien försöker motverka för att man vill utvärdera andra parametrar. Så att det finns också sådana problem att man kanske inte har studier som har varit designade på rätt sätt för att undersöka de här effekterna. Och där gjorde vi precis nyligen en stor studie där vi ville titta på också specifik effekt av råg. För vi trodde då att råg ger större viktminskning än vad till exempel vete gör. Och hypotesen för det är att vi har sett i en rad andra studier att man blir mättare när man äter råg jämfört mot andra. Om du äter motsvarande som vitt vete till exempel, eller havre också för den delen. Och då ville vi se, är det så att man får en ökad vikt, får man en större viktminskning av fullkornsråg och högfiberrågprodukter än om man äter motsvarande mängd av annan spannmål, då, i det här fallet vitt vete. Och vi trodde då att det här var kopplat till en ökad mättnadskänsla helt enkelt. Så man blir mättare om man äter råg, och därmed så går man ner mer i vikt om man äter råg. Så det är lättare som en del av en hypokalorisk kost att gå ner i vikt, för att man blir mindre hungrig och äter mindre av allt annat helt enkelt. Så det undersökte vi i den här studien, och vi ville också titta på, finns det prediktorer? Kan vi hitta delar i tarmbakterierna som predikterar om man kommer gå ner i vikt eller inte? Så det var en annan frågeställning vi hade. Så vi gjorde en 12-veckors studie där vi screenade ihop ganska många personer, och där vi hade en run-in-period också där alla fick äta vitt vete, och de fick uppgift att de skulle äta 500 kilokalorier mindre än vad de normalt äter. De fick råd av dietist för hur de skulle åstadkomma det genom att ta bort godis och andra onyttigheter i sin kost, och sen samtidigt fick de en samma mängd av de här två kosterna som de skulle äta med råg eller med vete. Och så skulle de gå ner minst 2 kilo på en 2 veckors period för att överhuvudtaget bli randomiserade i studien. Och lyckades de med det så blev de randomiserade. Och sen så följde vi upp 6 veckor och 12 veckor. Och så mätte vi kroppsfett med DEXA också. Och det vi såg då, det var ju att båda grupperna gick ner i vikt. Men rågruppen gick faktiskt ner mer i vikt. Och det var 1 kilos skillnad med 2L. Det står där. Mellan de här grupperna på slutet, och den skillnaden bestod i kroppsfett endast då när vi mätte med DEXA. Så vi hade en skillnad, de gick ner mer efter råg, men vi såg ingen skillnad i aptit som kunde kopplas till den här viktminskningen. Och det tror vi i det här fallet berodde på hur vi mätte aptit, för det gjorde vi genom ganska ostandardiserad metodik i det här, som vi nu håller på att titta på om det är metodiken i sig som gjorde att vi inte kunde etablera det här sambandet mellan ökad mättnad och viktminskning. Vi såg också metabola effekter, och det hade vi väntat oss med viktminskning, men de var mycket större än vad det är som viktminskningen står över för. Och där har vi en annan väldigt intressant sak som vi tittar på nu framgent, som vi har sett i flera olika stora studier nu. Det är att råg, högfiberrågprodukter verkar ha en positiv inverkan på inflammationsmarkörer, och det är någonting som vi kommer titta mer i detalj på framöver. Sen har vi det här fenomenet då med så att olika spannmål kan ge olika effekter. Vi har olika processningar som kan påverka effekterna. Men sen har vi det faktum att vi har individer som svarar olika på kost. Och då är frågan, ska man ta hänsyn till det här, och hur ska man göra det i så fall? Ett sätt är ju att ta hänsyn till det på individnivå. Men det kräver enorma studier för att kunna bygga modeller för att kunna tala om för individen vad de behöver göra för att kontrollera till exempel sitt blodglukossvar. Och det finns inte studier idag som är byggda för att ge individanpassade råd på individnivå för andra outcomes än postprandiella glukossvar.
Och där finns det ju ett utrymme för stor utveckling inom det här området, men det är otroligt dyra studier. Och än så länge har vi sett Predict-studien och vi har sett Weizmann-institutets studie för några år sedan. Men där finns det potential att göra mer. Men sen finns det någonting här i mellangruppen också, där det handlar om att kanske hitta grupper av individer som svarar på ett visst sätt och som skulle ha större benefit av att äta en viss typ av kostfiber eller en viss typ av fullkorn än en grupp som en annan grupp, så att säga. Så här handlar det om att hitta de här grupperna. Och där är vår hypotes och andras också då att vi kan utifrån mikrobiotan kanske kunna prediktera om man tillhör den ena gruppen eller den andra gruppen. Det vill säga att en viss typ av mikrobiom vid baslinjer kommer att leda till en större effekt av en kostfiberintervention eller en fullkornsintervention än en annan typ av mikrobiomsammansättning eller baslinje. Och då gäller det att hitta de här grupperna. Och där har vi gjort studier och andra har gjort studier. Och det här är ett exempel på en studie som vi gjorde för ett tag sedan, för ett par år sedan. Där vi ville titta på män med metabola syndromet och vi ville jämföra fullkornsråg mot fullkornsvete för att titta på metabola utfall. Och vi ville framförallt titta på blodglukos, rättare sagt insulinkänslighet. Och det mätte vi, men vi såg absolut ingen skillnad. Men sen mätte vi också blodlipider i den här studien och vi gav dem råg och vi gav dem vete och de hade samma mängd fullkorn och samma mängd kostfiber. Så det var verkligen kvaliteten av kostfiber och fullkorn som vi jämförde i studien. Det var män med metabola syndromet, så de hade åtminstone, de var stora, midjeomfånget var stort och sen hade de åtminstone två stycken kriterier uppfyllda, ett till kriterier av metabola syndromet. Och vi såg skillnader i blodlipider efter 4 veckor. Den här skillnaden suddades ut efter 8 veckor dock. Men det vi såg som var intressant, det var att vi mätte deras mikrobiom och såg att det var skillnader i baslinjens mikrobiomer. Så vi kunde gruppera in dem i de här 3 olika entotyperna som man har pratat om tidigare. Alltså individer som har hög förekomst av Prevotella eller hög förekomst av Bacteroides eller hög förekomst av rumnekocker. Och då kunde vi se att det var framförallt den här kolesterolsänkningen, det var framförallt i den här gruppen som hade hög Prevotella förekomst. Och hög Prevotella-förekomst, det betyder att de har en väldigt utvecklad förmåga att bryta ner kostfibrer, kan man säga. Och i det här fallet innebar det också att de hade en hög förmåga att producera propionat, den kortkedjade fettsyran propionsyra, som har visat sig vara kopplad till lipidmetabolismen. Så att här var en väldigt tydlig koppling till att beroende på vad man har för mikrobiom vid baslinjen så får man olika effekter av den här interventionen på lipidomsättningen, och i det här fallet så berodde det nog på att man kunde producera mer propionsyra som hade en positiv inverkan på LDL-kolesterolet. Så här kommer kostfibrerna in väldigt starkt i interaktion med mikrobiomet för att kunna förklara varför man svarade på den här interventionen i högre grad än vad man hade gjort annars. Och kortkedjade fettsyror är ett område som är ett nygammalt område. Det har man känt till länge, att kortkedjade fettsyror bildas vid fermentering av kostfibrer och används av tarmen som energikälla. Men det är också på senare tid så har vi börjat studera metabola effekterna, de systemiskt metabola effekterna av kortkedjade fettsyror, som är otroligt intressanta, där det finns kopplingar till inflammationsmarkörer, det finns kopplingar till insulinkänslighet och så vidare. Och det här är ett fält som precis har öppnats upp av det faktum att vi idag kan analysera kortkedjade fettsyror också i blodprover. Så vi har precis utvecklat en metod som vi använder på massor med prover just nu för att försöka ta reda på vad är relationen med de cirkulerande fettsyrorna i relation till olika metabola faktorer. För tidigare har man mest kunnat analysera i avföring, men nu har vi en ny metod som gör att vi kan detektera dem också i blodprover. Och här är ett område som vi är otroligt intresserade av att försöka hitta samband med dels molekyler i blodet som kommer från kosten och sen molekyler som kommer från tarmbakterierna och som exempel på det som kommer från interaktion mellan kosten och tarmbakterierna, till exempel kortkedjade fettsyror, men också andra molekyler och deras betydelse för hälsoutfall. Och där är vi väl just nu egentligen, kan man säga, i forskningen. En annan sak som vi håller på med just nu som jag tycker är spännande att nämna bara, det är just att vi vill försöka se utifrån mikrobiotan vid baslinje om vi kan få en större effekt om vi har en viss enterotyp. Det vill säga om vi har en hög förekomst vid baslinje av Prevotella och sen ger vi de här personerna fermenterbara kostfibrer eller kontroll och så jämför vi. Vår hypotes är då att vi får en större effekt av de som har en hög förekomst av Prevotella vid baslinje, får större metabola effekter när vi ger dem fermenterbara kostfibrer mot de som har en annan enterotyp.
Och den här studien skulle vi ha gjort för 2 år sedan, men sen kom covid-19 och nu håller vi på att planera för att köra igång den här efter jul precis i Italien. Så att där är vi nu, att försöka testa den här stratifieringen mellan individer som har en viss bakterieuppsammansättning och de som inte har det, för att utvärdera metabola effekter. Och om det visar sig att det är så, då kanske man kan göra ett enkelt avföringstest för att se om man är den ena eller andra typen, och då ge ett mera adekvat råd helt enkelt för hur man ska äta kostfibrer eller fullkorn för att få en optimal effekt då utav det, metabol effekt. Men det här är ju forskningsstadiet, det här är inte kostråd idag, men det kanske blir om några år, vem vet. Vi behöver i varje fall veta mer om vad det är som styr respons och icke-respons till de interventioner vi ger. Och det här är ett sätt att göra det på. Nu tänkte jag bara ägna några slutminuter till att berätta också att, som ni vet också väldigt väl, är att det handlar inte bara om hälsa, utan det handlar ju också om planetens hälsa. Och här tycker jag fullkorn har kommit in och har en väldigt viktig roll egentligen. Och den rollen nämns inte i det proteinskifte idag som vi har. Det är väldigt mycket fokus på baljväxter och på andra skifte utav till gröna källor utav protein. Men man glömmer bort fullkornets roll här. Och jag skulle säga att om man går tillbaka till It Lancet-rapporten, man kan säga mycket om It Lancet-rapporten och den kost som man föreslog där. Men där var det ju ändå att försöka föreslå någonting, gränser för en kost som både innebär hälsa men också tillåts inom planetens hållbara gränser. Och där kommer fullkorn väldigt, väldigt högt upp kostsammanhanget. Dels av hälsoskälen som jag försökt belysa idag, men också av det faktum att det är ett sätt att konsumera hållbart för planeten genom att äta mycket fullkorn. Och den här aspekten har man inte pratat så mycket om, och den försvinner väldigt mycket i diskussionen om det andra i proteinskiftet. Men vi kom faktiskt med en artikel för bara några dagar sedan som vi publicerar nu i Nutrition Reviews, där vi lyfter perspektivet kring spannmål och spannmål som en viktig källa för protein och vad det innebär om vi äter spannmål på olika sätt för både hållbarhet och för hälsa. Så vi har gjort lite olika scenarier där vi tittar på, om man nu ska minska köttintaget i populationen och ersätta det med spannmål och då företrädesvis fullkorn, vad innebär det för miljö och vad innebär det för hälsan, eller rättare sagt för nutrienterna, för intag av kostfibrer och andra nutrienter, och vad är det för potential i det? Och då kan man nämna, tycker jag, att som folk inte vet generellt, det är ju att faktiskt är det så att spannmål är den största källan till växtbaserat protein i kosten i världen idag. Så att det är den största källan till vegetariskt proteinintag överhuvudtaget. Nu vet ju vi att det har ju utmaningar att äta väldigt mycket spannmålsprotein, för att det är ju liksom tillgängligheten och sen är det vissa aminosyror som saknas och så vidare. Men på det stora hela taget så finns det en underutnyttjad potential i spannmålsprotein kopplat till proteinskiftet, både för att få till en mer hållbar planet men också öka folkhälsan. Och där tror jag att det är inte bara de traditionella livsmedelsprodukterna, utan det är också de nya produkterna som utvecklas hela tiden i det här proteinskiftes eran som vi är i. Också spannmålsprodukter, inte minst om man tittar på mjölkersättningssidan, jag menar havremjölk och så vidare. Så det finns en enorm potential som är ganska otappad än så länge när det gäller sätt att konsumera spannmål och kanske också framförallt då fullkorn i relation till hållbarhet och hälsa. Och det tycker jag, det kan man nog diskutera en hel del hur man ska komma fram, inte minst också hur man omsätter det i praktiken som dietist till exempel. Sen är alltid den här frågan slutligen då, finns det inga risker med att ha en hög konsumtion då? Vi har bara pratat om positiva effekter utav att äta mycket fullkorn, men det är klart att det finns risker också, inte minst när man tänker på tungmetaller som kadmium till exempel, som vi har mycket, och vetet tar upp mycket kadmium och så vidare. Men det enkla svaret på den frågan är ändå att nej, nyttan överväger än så länge riskerna. Jag pratade med Agneta Åkesson på KI häromdagen om det här, och det är också hennes bild utav detta efter att ha följt det under en lång tid. Livsmedelsverket håller på med en risk-nyttovärdering kring kadmium just nu. Men tills vidare så är det ju den riskbedömning som EFSA har till grund för de gränsvärden som finns idag och som gäller. Och om man tittar på
strategierna här då, även om nyttan överväger riskerna, så ska vi göra allt vi kan för att minska kadmiumhalterna i spannmål. Vi ska inte minska fullkornsintaget, men vi ska minska halterna av kadmium i spannmål, och det pågår en rad olika initiativ för att göra det. Och sen så vet vi också att vete innehåller mest, och därför så kanske det är bra också att i linje med allt annat också äta en varierad konsumtion utav, också utav fullkorn av det skälet också. Så några sammanfattande ord då. Fullkorn, kostfiber och glykemiskt index, de ger tillsammans en god beskrivning av kolhydratkvalitet, och jag skulle säga att fullkorn kanske är det absolut viktigaste måttet där i relation till hälsoutfall. Ett högt fullkornsintag är entydigt kopplat till minskad risk för sjukdom och för tidig död. Fullkornsinnehåll däremot, det kanske inte räcker för att förklara fysiologiska effekter som har relevans för hälsan, utan här behöver mer information och mer detalj gå på vad är det för typ av fullkorn och så vidare. Tarmfloran är viktig för hälsa och påverkas av kostfiber som finns rikligt i fullkorn. Tarmfloran modifierar också effekterna utav fullkorn, så det är någonting att ta med sig, att den tarmflora vi har kommer påverka vilken effekt vi får av vår fullkornsintervention. Och positiva hälsoeffekter överväger de negativa effekterna när det gäller tungmetaller. Och fullkorn är ett bra sätt också att öka hållbar konsumtion, alltså både för individens hälsa och för planeten. Det vi behöver veta lite mer om, det är det här med processeffekter av fullkornsrika livsmedel. Hur påverkar processerna metabola svar? Hur påverkar tarmfloran med detalj intag av fiberrika livsmedel, och hur påverkar det hälsa? Varför svarar olika individer på olika sätt? Vilka faktorer är det som är viktiga, och vilka behöver vi ta hänsyn till för att individualisera kost för att få ut mer effekt av den kost vi äter när det gäller på hälsosidan? Och sen tror jag vi behöver också en ordentlig utveckling av verktyg som integrerar hälso- och hållbarhetsaspekter för att kunna vägleda konsumenter ännu bättre i sina val av fullkorn framöver. Och med det så skulle jag vilja tacka forskargruppen här på Chalmers och på annat håll, och samarbetspartner som jag har runt om i världen kring den här forskningen som vi bedriver kring fullkorn, och också finansiärerna. Och framförallt också tacka er för att ni har lyssnat. Och jag tar jättegärna emot frågor. Tack så mycket.